Jag påminner om att vi kommer göra ett språkgranskningsyrkande, det vill säga att ni fattar beslut om att vi språkgranskar hela dokumentet, så några sådana yrkanden behövs inte komma in. Och jag ber er också beakta vad det här är för dokument, det vill säga vi har en hel feministisk politik och vi vilar på oss också, utan det här är liksom vår plattform i EU-valet. Ser fram emot en spänstig debatt om EU-politik och inte så mycket om kommentering helt enkelt. Nu ska inte jag tycka till om. Nu körde jag härskarteknik från talarstolen. Så ska jag inte syssla med. Nu får jag ge mig. Tyst. Skäms. 34, varsågod. Sätt lite ordning här. Nummer 34. Välkommen upp. Presentera med namn ska jag också säga, så vi får det. Gunilla Sand. Jo, det här kunde vi kanske ha sagt igår, men stycket om barnomsorg går inte att ha med eftersom det inte är EU-politik helt enkelt. Det går under så kallade subsidiaritetsprincipen att man beslutar lokalt så mycket som möjligt som beslutas bäst lokalt. Så att mitt yrkande är att stryka hela det stycket. Och i sådana fall annars skriva något om att man vill jobba för barns rättigheter eller så. Men just barnomsorg kan man inte ta till EU-nivå. Själva yrken handlar alltså om punkten förskola och omsorg för alla. Att det är ett strykningsyrken, alltså att hela den punkten ska bort från Gunilla. Tack så mycket. Nu har vi nummer 62. Varsågod. Ja. Jag har ett yrkande, ett yrkande med två olika saker. Det gäller ord, och det gäller i första stycket där det handlar om att vi ska ha in feminister i maktens korridorer. Och nu vill jag att vi tar steget till att vi går in i rummen. Så jag vill att vi ska byta till maktens rum helt enkelt, och att vi sen håller oss till det språkbruket. Sen så är det ett stycke som jag inte kunde räkna på vilket nummer det har, men det är det som börjar med att vi utmanar bilden av. Jag vet inte vilket stycke det är. Och sen så handlar det om det här tillägget om med kulturen som jag tycker var väldigt bra. Men det står så här att det är en nationalistiskt era, alltså som man presenterar kulturen som nationalistiskt enhetlig. Och det går inte att säga så, utan det ska vara nationellt enhetlig för att man ska förstå. Det är ju lite mer än en redaktionell ändring så att säga, så att vi vet vad vi pratar om. Det är de två yrkandena som jag har. Men sen vill jag gärna säga till dig som var uppe innan att vi tog upp det här igår, att barnomsorg är inte något område där EU ska besluta. Men samtidigt så är det utpekat av oss och av många andra att detta är ett stort problem i EU. Och EU uppmanar sina medlemsländer att bygga ut en infrastruktur som gör det möjligt att förena föräldraskap med förvärvsarbete. För så många kvinnor kan inte jobba. Och det ska vi stämma in i. Så att jag tycker att punkten ska vara kvar. Den är inte specifik. Utan det är mer att vi agerar och reagerar på en fråga som kan också ha så småningom bäring på EU:s budget. Tack. Gunilla, ditt yrkande på att stryka hela det stycket behöver komma in skriftligt också. Tack. Då har vi 172. Välkommen upp. Hej. Ja. Mitt yrkande gäller också den här punkten om barnomsorg som jag tycker ska vara kvar, just för att ja, det behövs. Ja. Och Birgitta Olsson brukar prata om det ofta också, så det är helt okej att prata om det. Men jag vill ändra en mening. Jag vill ändra den här meningen som börjar: det behövs ett ökat fokus på barns rättigheter i den punkten som handlar om barnomsorg i förskola. Hittar ni? Och
Jag ska förklara varför jag vill ändra den. Jag vill ändra den till barns rättigheter till omsorg och delaktighet ska sättas främst. Och anledningen är att det är väldigt etablerat inom vi som håller på med barns rättigheter och så. Så använder man sig av de här principerna om omsorg och delaktighet. Alltså man kan tycka att det låter lika bra kanske med trygghet och inflytande. Men i barnkonventionen så är det just principen om omsorg och delaktighet. Så det är väldigt etablerat, det är bara därför. Okej. Tack. Tack så mycket. Nummer 86, välkommen upp. Yrkandet, Linnea, får du inte gå iväg med. Därefter kan 69 förbereda sig. Jaha, det var ju trevligt. Lite läskigt. Är det första gången? Ja, det är första gången. Vi har inte applåderat. Sanna McDonald heter jag. Och det kanske borde ha upptäckts igår också. Men det är sånt händer. Det gäller sida 2, stycke 8. Den som handlar om sexuella reproduktiva rättigheter. Sista meningen. För i mitten där så står det ju att hbtq-personers rättigheter inskränks. Och hbtq-personer betyder ju hbtq-personer och inte hb-personer. Så att därför så tänkte jag att vi skulle ändra den meningen, sista meningen till det är hög tid att börja se självbestämmande över den egna kroppen och rätten att leva öppet oavsett sexualitet, könsidentitet och könsuttryck som en självklar mänsklig rättighet. Och sen, ja. Sen kom jag ju på själv då också att så här, själva fetstilta titeln kanske också är fel då. Sexuella och reproduktiva, ja, jag vet inte. Men det hade jag inte yrkat på. Så att, den meningen. Tack så mycket. Det är alltså yrkandet inkommit på själva texten i den här punkten. Och om det vill yrkas på själva det fetade också så får du också inkomma eller om man är nöjd med det. Tack så mycket. Då är det nummer 69. Gå gärna upp och säg det. Det är väl ändå lite härligt att stå här uppe tycker jag. Ja. Ja. Ja, det gäller den här punkten om barnomsorg. Vi ville ju göra ett tillägg igår till den. Och det har ju kommit med. Men vi ville peta in ett ord som heter deras där i. Men nu när jag hörde Linnea så tyckte jag att det var alldeles utmärkt. Så jag vill bara ta tillbaka vårt yrkande och instämma i hennes eller stödja dem. Är det okej att göra så? Mycket okej. Precis så här vill jag att ni ska göra hela tiden. Dra tillbaka er yrkanden. Mycket bra. Tack. Hade ni hunnit lämna in det? Nej. Nej. Vad synd. Jag höll på att säga, för det är inget som försvinner härifrån. 41. Och därefter vill jag att 32 gör sig redo. Så först nummer 41. Du vill... Nej, du stryker vid 32. Mm. Ja, Linn Alenius. Jag skulle vilja bara påpeka också snabbt att jag också tycker att barnomsorgspunkten ska vara kvar. Men mitt yrkande handlar om att ändra ordningen i punkterna här. Jag föreslår den här ordningen för att det ska bli enklare läsbarhet i dokumentet. Öppna gränserna, fortfarande nummer 1. Ett fredligt Europa som nummer 2. Och sen skydda demokratin ska in där, tycker jag. Och sen frihet från våld, ett tillgängligt Europa, sexuella och reproduktiva rättigheter. Och sen aktivt jämställdhet före förskola och resterande punkter. Tack så mycket. Då vill jag ha in det yrkandet skriftligt. Och då ska jag vara lite besvärlig att jag gärna får hela den ordningen du vill ha utskrivet, alla 10 punkterna. Så gör det. Det är lite lättare för mig och för er. Då är det nummer 97 och därefter 140. Vi hade lämnat in en lapp. Den är det. Ja, den ska du få. Tack.
Ja, det gäller klimatpolitiken. Igår så lämnade vi in ett yrkande. Och idag står det att det är en bristande djurhållning enbart i brödtexten. Och vi vill lägga till under klimatpolitik efter fossila bränslen. Vi vill verka för ett hållbart jordbruk i vilket djurskyddsfrågor värnas och utvecklas. Det finns ett klart samband mellan bättre djurhållning och bättre klimat. Det är jätteviktigt. Vi får inte med oss några djurvänner annars. Tack så mycket. Jag tolkar yrkandet rätt att det är en helt ny mening som ska in sist i den punkten. Ja, två meningar. Två meningar in sist i punkten en feministisk klimatpolitik. 140 är det nu va? 140 och sen 14. Hej. Är det första gången i talarstolen? Nej. Vill du ha en applåd ändå? Ja. På det här jordbruksstycket så vill jag gärna att vi jag yrkade att vi ska ta bort ofta från ofta bristfällig. Om alla hänger med, vänta, vart är det? Leta Björn upp det, är det i brödtexten? Nya stycket. Där. EU:s jordbrukspolitik finansierar ett jordbruk som är ekonomiskt såväl som ekologiskt ohållbart. Med en ofta bristfällig djurnäring, jag vill att vi tar bort ofta. Lite exempel. Vi har ju då en djurskyddslag som slår fast att djur har rätt till ett naturligt beteende. Och när jag tänker att vi pratar om bristfällig så tänker jag att vi syftar på att djur ska kunna bete sig naturligt och så. Och att den ska vara någorlunda hållbar. Men ändå så ser vi att näring efter näring är uppbyggd på ett sånt sätt så att den bryter mot den här paragrafen. Till exempel i Sverige. 9 av 10 hönor får aldrig se solljus. En tredjedel av alla höns får aldrig uppleva att få sträcka ut sina vingar eftersom de här burarna är så trånga. Hönors kroppar, de avlats fram så att från det ursprungliga att de värper 30 ägg per år så värper de nu över 330 per år. Vilket leder till en enorm kalkbrist, vilket leder till benbrott. Så fort de inte värper så här mycket så slaktas de. Vi har grisar som när de föds är så pass svaga att de dödas genom att de slås mot en betongvägg. För att man inte tror att de kommer kunna överleva till slakt och då inte kan generera en vinst. Man kastrerar dem utan bedövning, de får aldrig se solljus. Och den ekologiska produktionen är inte så långt ifrån den andra produktionen som inte då ska vara ekologisk. Hönor, de kläcks fortfarande, transporteras och de slaktas på samma sätt som alla andra hönor i industrin. Nu kanske de inte hålls i... Alltså de hålls fortfarande i anläggningar som är som jättestora fotbollsplaner. Men istället för att ha 10 000 individer i en och samma fotbollsplan så har man bara 3 000. Då tänker man att en höna ska kunna bete sig naturligt och lära känna de andra i flocken. Då är de väl ungefär typ runt 12. Och de lever fortfarande i de här väldigt onaturliga anläggningarna där lokalerna får så hög ammoniak att luften svider i lungorna, ljudnivån är hög. Vi har ekologiska mjölkgårdar där kalvarna efter 3 dagar slits ifrån sin mamma och där man då måste placera dem i en annan byggnad för att om de hör varandra så riskerar kalven att i desperation att ta sig till sin mamma. Då försöker kravla sig ur det här båset vilket kan leda till att de bryter nacken ifallet ner och då dör och inte blir en ekonomisk, att de inte liksom kan tjäna pengar på de här kalvarna längre. Det finns ingen hållbar djurhållning så därför tycker jag att det blir fel att prata om oftast. Den finns inte, den existerar inte. Nummer 14 har vi sen och jag skulle vilja be 192 att antingen vilja ställa upp sig på talarlistan eller komma och prata med oss om sitt yrkande så att vi tolkar det rätt. Det är Alexa, tror jag. Ja.
Är det första gången i talarstolen som inlägg liksom? Ja. Vill du ha en applåd? Jag skulle vilja stryka ett ord under en feministisk klimatpolitik, och det handlar om de här storskaliga satsningarna på förnybar energi. Det är nämligen så att EU och våra klimatmål bidrar till kränkningar av mänskliga rättigheter genom land grabbing i fattiga länder. Det är så att EU riktar satsningar till odlingar av biobränsle till oss här i Europa. Och det leder till att företag går in i fattiga länder och tar mark och odlar biobränsle, och så importerar vi det till Europa. Så. Det är dåligt. Och jag tycker att det ska stå unionen måste rikta resurser till förnybar energi, inte till storskaliga satsningar. Alltså, för det, vi har facit på att det kränker mänskliga rättigheter i andra länder. Och fattiga människor som lever i fattiga länder ska inte betala för våra klimatmål. Ja. Första gången i talarstolen? Ja, här i alla fall. Ja, alltså, jag har ett yrkande om sexuella och reproduktiva rättigheter där. Eftersom det handlar om reproduktiva rättigheter så börjar jag tänka på tvångssteriliseringen av transsexuella som är borttagen i Sverige men som fortsätter i andra länder. Och nu känns det här lite oförberett, för jag var inte här igår och jag har inte tillräckligt på fötterna, så jag måste göra ett telefonsamtal. Först. Inte här, men sen. Men så kom jag även att tänka på, för jag håller med om det som McDonald sa här förut, om att vi ska tjäna. Att vi borde lägga till där det står sexualitet som en självklar mänsklig rättighet, så borde vi lägga till könsidentitet och könsuttryck. Så att inte transpersoner fortsätter att halta efter utan blir en självklar del av den här kampen jämsides med alla andra. Och så började jag tänka på, jag vet inte om det här är rätt stycke, men jag säger ändå, transpersoner som en del i det här, va? Att öppet kunna leva med sin sexualitet så som man är och sin könsidentitet, så transpersoner innefattas inte av lagen om hets mot folkgrupp till exempel. Om det är någonting som man kan få med i detta. Det kanske inte går just där. Kan hitta någon annan. Ja. Vad sa du? Ja, det är ju riksdagen. Just det. Ja. Hej och hoppsan, allt på en och samma gång. Men, ja, men det var det jag tänkte på i alla fall. Så det är egentligen inget skarpt yrkande? Alltså någon faktisk ändring i själva texten? Jag tycker det är ett väldigt skarpt yrkande, men kanske lite flummigt. Ja, nej, det är inget skarpt yrkande. Nej. Jag älskar ditt inlägg. Tack. Men. Jag får avslag. Ja. Ja. Det är alltså inget yrkande som vi kommer att ta ställning till här. Men det var en väldigt bra pedagogisk ingång. Vad svårt EU-politik är, och att man gärna vill tänka och tycka och funderingar. Men att just nu pratar vi skarpa formuleringar, helt enkelt. Bra.
Min talarlista är tom. Nej, det är den inte. Ja, men jag måste också se det. Ja. Men den är tom, så det är bara att ta. Ursäkta. Går du så länge, välkommen upp. Kan man få passa på och bara så här, tack för förtroendet. Ja. Jag vet inte riktigt om det här är att anmärka på språk. Jag tycker mer att det är innehåll. Sidan 2, stycke 2, vad gäller ett tillgängligt Europa. Säger jag rätt nu? Kan vi scrolla upp så att jag läser rätt? Nej, längre upp. Nej, längre upp. Där har vi det. Jo, jag tänker på ordet söka. Feministiskt initiativ anser att det ska vara varje människas rättighet att söka ett liv i trygghet. Och så är det ju idag, mer eller mindre, kan man ju tycka. I praktiken så innebär ju det här sökandet någonting helt annat. Jag skulle vilja byta ut det till en formulering som jag inte är helt klar med i huvudet. Få leva, kanske. Alltså jag tänker att ordet söka är begränsande. För i praktiken så innebär det idag att man söker och får avslag eller så. Så att alternativt tillägga söka och få leva. Flummigt också, men ja. Få skulle också vara, vi skriver det. Ser ni vad vi har nu? Nu har vi en skrivverkstad tillsammans allihopa. Det är så här jag inte vill jobba. Men jag tror att vi har med dig i mötet. Men att få till exempel. Få leva i. Istället för att söka. Att få leva. Feministiskt initiativ anser att det ska vara varje människas rättighet att få leva ett liv i trygghet. Så. Nu 72 och vi ber om ursäkt att du har fått vänta allra längst. För jag tror du viftar kanske allra först. Tack för ditt tålamod, Tibbe. Ja, jag tror inte jag viftade först denna gången. Okay. Gudrun Tiberg heter jag. Kom ihåg att säga era namn när ni kommer upp i talarstolen. Det är viktigt. Jag vill bara påpeka en sak när det gäller abortmotstånd. Vad heter det stycket om aborter? Har du det? Reproduktiva rättigheter, är det det? Ja, och där står i många EU-länder. Och jag vill hävda att det är inte många EU-länder. Och jag vill att vi stryker ordet många och skriver i vissa eller några. Eller i alla fall drar ner på det. För att inte blåsa upp det här motståndet mot fri abort. Det är onödigt att vi använder ordet många där. Vi kan skriva några. Tack för mig. Tack Gudrun. Och vill jag ändå poängtera att ditt yrkande... Vänta ett tag. Ditt yrkande säger du att du vill byta ut det till vissa. Vill du ändra ditt yrkande? Nu kommer jag att justera yrkandelängden, det vill säga gå igenom alla yrkanden som finns innan vi är redo att gå till beslut. Det här kommer att ta lite tid. Jag kommer att be om Björns hjälp för att ta koll på var vi är i texten. Är det okej? Okay? Mm. Fokus. Det här är roligt. Nu pratar vi ord, formuleringar. Och det kommer gå till så att vi kommer att ta ställning till några yrkanden nu, utan jag vill att ni ska få hela bilden av alla yrkanden som ligger. Efter att jag har justerat yrkandelängden som det heter nu så kommer jag att fråga om ni är redo att gå till beslut. Och är ni det så går vi yrkande för yrkande och fattar beslut om det. Är ni inte det så fortsätter debatten. Men jag har ingen på talarlistan just nu. Då börjar vi allra överst. Då har vi en mängd yrkande som handlar om ordet i första stycket. Det är dags att
det är dags att skapa ett öppet EU där mänskliga rättigheter, jämställdhet och sociala rättvisa står högst upp på agendan. Att byta ut, det behövs fler feminister i maktens korridorer mot, det behövs fler feminister i maktens rum. Alltså byta ut korridorer mot rum. Och jag frågar Camilla, Ingela, Soraya och Margareta om ni kan jämka er med Gudrun Schyman. Bra. Samma yrkande. Bra. Sen har vi i... i stycket som heter Vi utmanar bilden av Sverige och Europa som jämställdhetens paradis. Är ni med mig? Att byta i sista meningen, byta ut ordet nationalistiskt till nationell. Var det korrekt, va? Gudrun? Mm. Så det blir påstås vara nationell enhetlig. Nationellt. Nationellt. Det har du skrivit. Jag läste fel. Påstås vara nationellt enhetligt. Också ett språk, men ändå innehållsmässigt. Så att vi tar med den så här. Oh my god, vad är det här? Jag vill bara äta upp mikrofonen. Okej. Samma stycke. Meningen som heter börjar kvinnor används som slagträ i en rasistisk retorik. Att byta ut den meningen eller lägga till ett ord så att det istället blir kvinnors rättigheter används som slagträ. Så istället för kvinnor så kvinnors rättigheter. Både språk men också innehållsmässigt. Mm. Och sen så är vi på stycket som då handlar om EUs jordbrukspolitik. Det som är tillagt här i redaktionskommitténs förslag. Då finns det ett yrkande. Ska se var den ska in. På andra meningen, medlen måste styras om för att främja hållbart jordbruk. Att lägga till etiskt där. Medlen måste styras om för att främja hållbart etiskt. Nej, att främja etiskt och hållbart jordbruk. Så lyder yrkandet. Att det ska bli medlen måste styras om för att främja etiskt och hållbart jordbruk. Har jag tolkat yrkandet rätt, Anna-Mi? Yes, bra. Då vill jag att ni ställer upp er i talarlistan sen och får debatt det här yrkandet som ligger. Men det finns rösten och säger att hållbart är etiskt. Mm. Både språk och innehållsdiskussion är det här. Gudrun sitter här fram och myser, Friberg. Och då handlar det om också jordbrukspolitiken som handlar om brist. Ofta meningen som är första meningen EUs jordbrukspolitik finansierar ett jordbruk som är ekonomiskt såväl som ekologiskt ohållbart. Med en ofta bristfällig djurhållning då finns det ett yrkande från Diana att ta bort ofta. Så att det blir med en bristfällig djurhållning helt enkelt. Och sen har vi öppna gränserna. Sista meningen att ändra det till feministiskt initiativ anser att det ska vara varje människas rättighet att få leva sitt liv i trygghet. Är det korrekt tolkat av ett flummigt yrkande? Får jag? Det var det, va? Blev det rätt? Feministiskt initiativ anser att det ska vara varje människas rättighet att leva, att få leva ett liv i trygghet. Så har jag tolkat yrkandet. Det vill säga att man tar bort ordet söka utan att det är rättigheten är att få leva ett liv i trygghet. Då går vi vidare och då är vi på punkten sexuella och reproduktiva rättigheter. Sexuella och reproduktiva rättigheter. Då har vi dels i sista meningen, det är hög tid att börja se självbestämmande över den egna kroppen och rätten att leva öppet med sin sexualitet som en självklar mänsklig rättighet. Att lägga till orden, rätten att leva öppet med sin sexualitet, könsidentitet och könsuttryck som en självklar mänsklig rättighet. Vi har också ett yrkande i samma stycke att när det gäller... I många EU-länder inskränks aborträtten att stryka... ordet många och ersätta med några i några EU-länder ersätts.
Sen har vi barnomsorg. Ändra rubriken. Det här yrkandet om så att det ska stå förskola och pedagogisk fritidsverksamhet. Det är första. Själva rubriken. Alltså teknisk paus, 2 sekunder. Det är ett långt yrkande, men det handlar om att ändra begreppet barnomsorg i rubriken, punkten med fetade stilen till förskola och pedagogisk fritidsverksamhet. Det är det enda förslaget. Det är det förslaget. Ja. För att i förslaget så står det förskola och barnomsorg. För alla. Men själva beställningen är bara, alltså hela den här texten handlar om att vara en rubriken. Ja, det är så jag tolkar. Ja. Då har vi ett yrkande från Kristin och Gunilla som jag läser upp yrkandet i sin helhet, så ska jag se om jag tolkar det rätt här. Och då är vi på stycket. Vi är i beslut och justering av yrkandelängden. Jag ber om tystnad i salen. Förskola och barnomsorg för alla. Då lyder yrkandet så här. Stryk begreppet barnomsorg, ersätt med pedagogisk verksamhet, pedagogisk fritidsverksamhet. Barnomsorg är ett förlägrat begrepp som ej bör användas längre. Vi vill betona att det bör vara ett lönegenererande för ökad status och pedagogisk verksamhet för barnen. Barn behöver inte bara barnomsorg, de behöver pedagogisk omsorg. Förskola och pedagogisk fritidsverksamhet. Och då tolkar vi yrkandet som att själva yrkandet handlar om den här motiveringen att ändra det fetade förskola och barnomsorg för alla till förskola och pedagogisk fritidsverksamhet för alla. Tummen upp från yrkenären. Det gör en mötesordförande glad. Ska jag tolka Gunilla så att du drar tillbaka ditt strykningsyrkande? Nej, nu pratar jag med Gunilla. Jag tittar. Vad sa du? Ja. Bra, då är jag med. Det finns alltså inte längre något yrkande om att ta bort hela det här stycket, utan det ligger ett yrkande att ändra rubriken så som jag precis läste. Och också i samma stycke då också att ersätta, och då är det sista meningen tror jag. Det behövs ett ökat fokus på barnets rättigheter för att främja trygghet och inflytande. Byts ut till barns... Barns rättigheter till omsorg och delaktighet ska sättas främst. Linnea, är det korrekt tolkat? Man stryker hela sista och istället ersätter det med barns rättigheter till omsorg och delaktighet ska sättas främst. Mm? Vi är nästan klara. Fantastiskt. Med justering av yrkandelängden, sen kommer vi öppna upp för debatt igen, såklart. Jag tror Sissela vill sätta upp sig, är det korrekt? Vilket nummer? Visa Vanna, 43. Tack. En feministisk klimatpolitik ska vi prata om lite nu. Då har vi först, ett yrkande som handlar om att lägga till 2 meningar sist som ska lyda. Vi vill verka för ett hållbart jordbruk i vilket djurskyddsfrågorna värnas och utvecklas. Det finns ett klart samband mellan bättre djurhållning och bättre klimat. Det jag läser upp nu senare, alltså inte på skärmen, men då lägger jag till de 2 sista meningarna sist i en feministisk klimatpolitik. Det finns också i samma stycke då att stryka storskaliga satsningar på förnybar energi. Det vill säga, ska vi se så jag blir rätt här. Unionen måste rikta resurser till förnybar energi. Tolkar jag det rätt då att meningen blir så? Unionen måste rikta resurser till satsningar på förnybar energi. Alltså stryka storskaligheten är det yrkandet. Och sen har vi en meningen som handlar om kärnkraft och fossila bränslen. Man vet ju aldrig vad som ska väcka mest debatt och yrkande i en plattform. Men här har vi liksom vinnaren. Det är detta vi har fått in mest yrkande på. Nu har vi ännu ett yrkande som handlar om att ändra meningen. Nu lyder den. Unionen måste rikta resurser till storskaliga satsningar på förnybar energi, ett samordnat tågnät samt att avskaffa användningen av kärnkraft och fossila bränslen. Att istället ska vara samt att avskaffa
kärnkraften och användning av fossila bränslen. Det yrken är en vill är alltså stryka ordet användning av kärnkraft. Alltså det handlar om att avskaffa kärnkraften. Är ni med mig? Och användningen av fossila bränslen, att man flyttar ordet användning, men det ändrar också faktiskt lite betydelsen på meningen. Begär du ordet, Jas? Vilket nummer har du? Nej, men vill du sätta upp dig? Vilket nummer har du? 46. Bra. Ekonomi, ett feministiskt ekonomi. Och då gäller det meningen, sista meningen. Skatteparadisen måste underställas EUs regelverk och spekulationsekonomin måste bromsas. Att man skriver att spekulationsekonomin måste avskaffas. Alltså byter ut bromsas mot avskaffas. Bara ord, men också en betydelseändring såklart. Sen finns det ett förslag att lösa det här med abort. Yrkandet från Gudrun. Så vi hoppar tillbaka till det sexuella reproduktiva. Nu kom det in ett nytt yrkande från Pernilla här, att vi går tillbaka till sexuella och reproduktiva rättigheter. Och då gäller det meningen, i många EU-länder inskränks aborträtten, där Gudrun yrkar att det ska stå i vissa. I några EU-länder inskränks aborträtten, och nu finns det en förslag att det ska stå i ett antal EU-länder. I ett ökande antal EU-länder inskränks aborträtten. Var det korrekt då? I ett ökande antal EU-länder, eller i några EU-länder, eller i många EU-länder. Och så har vi sista, och det handlar om ja. Hela formen. Och sen har vi ett formyrkande som handlar om ordningen på de här punkterna. Håll ut, kära vänner, och var tysta under tiden. Ett formyrkande som handlar om vilken ordning de här punkterna kommer. Och då är förslaget på den nya ordningen är att det ska vara punkten öppna gränserna, ett fredligt Europa, skydda demokratin, frihet från våld, ett tillgängligt Europa, aktivt jämställdhetsarbete, sexuella och reproduktiva rättigheter, förskola och barnomsorg, feministisk klimatpolitik och feministisk ekonomi. Den här yrkandet kommer vi ta sist. Helt enkelt. Då så. Det kom in ett till. Kom in ett till yrkande. Klimatpolitiken från Sissela. Feministisk ett klimatpolitik. Ska den läggas in sist? Ska du upp i talarstolen? Säg var den ligger där så tar vi den sen. Då kommer det fler yrkanden. Det är de yrkanden vi har. Vi har några till på ingång. Vi har 43, 71 och 46 på talarlistan. Är det fler som vill sätta upp sig på talarlistan redan nu eller har vi missat någon? Bra. Tar vi ett djupt andetag och så återgår vi till storgruppsdebatt. Välkommen upp nummer 43, det vill säga Sissela som också har ett yrkande att presentera. Ja. Det är i punkten en feministisk klimatpolitik innan sista meningen. Där tycker jag att man ska lägga till vi behöver ställa om och ifrågasätta idén om ständig tillväxt och ökad konsumtion. För att markera ännu tydligare att det inte bara handlar om att hitta ersättning till de här fossila bränslena och så här, utan att det också kräver en omställning av våra levnadsvanor. Vad sa du? Har du skrivit den? Ja. Ja, just det. Kör. Jag måste bara se. Vill du ha lappen? Första punkten. Öppna gräns. Där handlar det om att byta bort. Jo, jag tror att det nya förslaget var ju att skriva i den sista meningen. Feministiskt initiativ anser att det ska vara varje människas rättighet att få ett liv i trygghet. Och jag ville byta bort få mot det ska vara varje människas rätt att leva i trygghet.
helt enkelt för att det handlar om rättigheter och inte någonting man får, så att det inte blir något slags liksom välgörenhetsperspektiv utan ett rättighetsperspektiv. Det behöver en mening. Skriv ut det. Sissela, vill du skriva hela meningen till oss? Jag kan avsluta tänka. Då undrar jag om den andra, vem var det som yrkade? Var det Fojan? Fojan, kan du jämka dig med Sissela? Är Fojan kvar i salen? Nej, då ser vi om hon är här när vi ska komma dit och fatta beslut. Nu, 71. Hej. Hej. Jag vill bara förklara mitt yrkande angående sexuella och reproduktiva rättigheter. Varför jag vill ändra till ökande antal. Jag tänker att några känns inte så kraftfullt. Många känns rätt så subjektivt. Men ett ökande antal är en objektiv sanning. Och det är kraftfullt. Så det är därför jag tycker vi ska ändra det. Då har vi några frågor till Gudrun Tiberg till exempel. Eller det är bara de som gäller där, va? Om Gudrun Tiberg kan jämka sig med detta. Att du drar tillbaka ditt yrkande att ersätta många med några EU-länder med aborträtter till ett ökande antal. Ja. Då drar vi tillbaka sitt yrkande där. Tack. Nu är nummer 46. Välkommen upp. Kan vi bläddra tillbaka till där har vi det. Sexuella reproduktiva rättigheter. I andra meningen där, på liknande sätt inskränks HBTQ-personer. Jag förstår att man syftar på mekanismerna från socialkonservativa nationalistiska krafter. Men det blir lite syftningsfel där. I många EU-länder inskränks aborträtten under trycket. Ja, på liknande sätt. Mitt förslag är att vi bara skriver HBTQ-personers rättigheter att bilda familj och leva öppet utan risk. För hot och våld inskränks. Och sen lägga till transpersoners reproduktiva rättigheter. Vi kan hitta ett annat ord för inskränks kanske. Men lägga till transpersoners reproduktiva rättigheter inskränks genom tvångssterilisering. Vad du har skrivit är tydligt och klart på lappen, säger jag mig. Det har jag. Ja, vad bra. Tack. Då så, 92. Nu måste jag... Jag känner att jag är lite selektiv här. Mitt minne är det. Men är det första gången i talarstolen? Ja! Första gången i talarstolen. Mitt yrkande är på sexuella och reproduktiva rättigheter. Att ändra till familjereproduktion och HBTQ-rättigheter. Att ändra själva rubriken där. Ja. Jättebra. Tack. Tolkar yrkande rätt att istället för sexuella och reproduktiva rättigheter så ska det heta familj, reproduktion och HBTQ-rättigheter? Ja, tack. ...146, välkommen upp. Hej, vill tacka för förtroendet. Jag är så glad. Ni får lite tålamod med mig. Jag var ju ute en sväng, skulle prata med familjen. Så kanske det är någonting som jag har missat. Jag tänkte på sexuella och reproduktiva rättigheter. Ja, jag är ju en HIV-förebyggare. Jag förebygger HIV och det är mycket hälsa och sånt. Så tänker jag att varför kan vi inte klämma hälsa där? Eller är det meningen med det att det ska inte stå där? Jag tänker på den klassiska sexuella reproduktiva hälsa och rättigheter.
Att lägga till ordet hälsa i rubriken. Är det ditt förslag? Ja, det är mitt förslag. Ja. Bra. Jag ska skriva ner det. Jättebra. I rubriken. Tack så mycket. Då har vi nummer 95 och sen 43 på talarlistan. Sen kommer jag att ta en liten teknisk paus på 5 minuter. Inte ännu, vi har 2 talare kvar på listan. Och då kommer jag be er som har yrkat på stycket sexuella och reproduktiva rättigheter att komma fram här. För nu har vi väldigt mycket rättigheter här. Jag säga. Lite för många rättigheter, lite för många yrkanden. Så vi ser om vi kan jämka oss. Men nu först, 95. Tack. Jag vill bara argumentera för att behålla det här ofta i ofta bristfällig djurhållning. Eftersom jag tycker inte att vi ska underkänna samtlig djurhållning i hela Europa. Utan det finns ju även bra djurhållning, tycker jag. Så, det var det jag vill säga. Tack. 43. Ja, jag har inget klockrent förslag, men jag tänker på att när vi har formulerat det här utkastet i styrelsen så har vi ju tänkt på att det ska vara rubriker som är ganska korta så att det ska kunna funka i foldrar till exempel där man har så här ganska smala spalter. Så att om vi har till exempel familj, sexuella och reproduktiva rättigheter och hälsa, det blir liksom flera rader bara rubrik tror jag. Och nu så kan man ju anpassa det annorlunda i en folder, men jag tror ändå att det är bra att hålla oss till ganska korta rubriker så att om man kan komma på något förslag som täcker in fler frågor än vad det är nu men ändå inte liksom utökar det jättemycket så vore det jättebra. Tack. Nu ska jag göra någonting som balanserar på haskateknik här uppe. Jag ska tolka mötet. Jag tolkar det som att vi är beredda snart att gå till beslut. Att det finns ett hyfsat konsensus kring stora delar av det här dokumentet. Men vi har lite frågetecken angående sexuella och reproduktiva rättigheter. Eller inte frågetecken, men det finns väldigt mycket yrkande där. Så därför så tar vi helt enkelt, och nu är jag så här ad hoc igen teknikgänget. Jag ber om ursäkt för detta. Men jag behöver, och jag tänker att ni också behöver det. Vi tar faktiskt hela 10 minuters paus. Och då vill jag att alla ni som har yrkat på sexuella och reproduktiva, jag är inte klar. Så att man kan sitta kvar. Tack. Ni som har yrkat på sexuella och reproduktiva rättigheter kommer fram här till mötespresidiet och så ser vi om vi kan jämka ihop några av er eller hitta bättre formuleringar, för det var några som var lite svävande faktiskt. Ni andra får göra vad ni vill. Vi ses här 11:55. Mötet är ajournerat.